Den svenska supergruppen ABBA, finns de egentligen? Det undrar man om man bor i Australien. Där tror vissa att de som egentligen spelar in ABBAs musik är för fula för att visas och att de har engagerat fyra vackra svenska ungdomar att spela ABBA. I Tyskland ryktas det då och då att ABBA är döda. Och i Sverige erkänner man motvilligt att visst finns de. Vilket bara visar att det är svårt att bli profet i sitt eget land. Och nu alltså segrar melodin Waterloo. Alla har vi varit små. Lassie, Tito, Beatles, Pippi Långstrump, Lennart Hyland, Ricky Brors, Björn Borg och Birgit Nilsson. Vissa, som Napoleon, han var liten även som stor. Andra åter, som Shirley Temple, var störst när hon var minst. Men hur små har egentligen ABBA varit? Först och främst, välkomna hit. Jag var ungefär 50 centimeter. Vi kan alltså konstatera att storleken spelar ingen roll. Walking through an empty house.
Från Brighton i södra England 74 till Norge vid krigsslutet 45 är det en lång och egentligen rätt besvärlig väg. Här föds Frida, eller Annifrid som man säger på norska, det första stora A-et i ABBA. Allmänt anses inte Norge ha bidragit med mycket till Sveriges försörjning, menar man i Sverige. Vad är det för fel på fisklever och tran, säger Norge, och glöm inte Fleksnes. Det är väl också allt, säger Sverige. Olja och grynet Molvig mumlar Norge. Endast det bästa är gott nog, utropar moder Svea och sluter ettåriga Frida till den del av sin famn som kallas Torshälla. Här får hon stå på tillväxt. Nu till Göteborg, staden mellan varven. 1945 löper här fiskebåtarna in med havets silver, sillen. Fabrikerna dåna, kullagren rullar ut och pengarna rullar in. Ett uppblomstrande näringsliv ser Björn Ulvaeus födas. Finansministern ler i mjugg. Helt utan lokaliseringspolitiska baktankar låter han familjen Ulvaeus flytta till Västervik, eller West Bay, som den engelska översättningen skulle komma att lyda när Björn blir stor, eller nästan stor. Året är fortfarande 1945. Vi vänder blickarna mot Jönköping, Smålands Jerusalem. Där händer ingenting ännu. Okej, vi väntar väl ett slag och sneglar mot Stockholm. Här verkar nu något vara på gång. Barnkullarnas storlekar hade ökat varje år sedan krigsutbrottet. Barnafödandet kulminerade med exempelvis Laila och Gösta Anderssons son, förutseende nog döpt till Benny. Detta räddade avgjort supergruppen Abbas namn. Tänk om Andersson döpt sin son till exempelvis Stig. Vilka följder hade inte det fått? Kan ni tänka er supergruppen Absa? Eller ännu värre, Asba. Så gick då resten av 40-talet utan att så mycket som en enda liten initial kom till världen. Men 1950 är det färdigt. Jönköpings revykung Ingvar Fältskog med maka Birgit nedkommer med en liten flicka. När hon daskades i stjärten efter förlossningen skrek hon ett trestruket fiss och det beslöts omedelbart att hon skulle bli sångerska och heta Agnetha. Was hey.
Stockholms skärgård består av 25 000 öar. Stockholms skärgård är en glesbygd med avfolkningsproblem. Men nu är en ny generation människor på väg att etablera sig i skärgården. Man vill ut från den giftiga, aggressiva och stressande stadsmiljön. Man etablerar småindustri, hantverk, servicenäringar och nu också musikproduktion. Den musik som en halv värld går och nynnar på. Den musik som hittills sålts i 20 miljoner skivor kommer till här. Det här lilla rucklet är skivimperiets centrum. Här är det alltså. Här är ABBAs musikverkstad. Här sitter ni och komponerar. Och inget papper och penna och inga bandspelare finns. Det måste man inte åtminstone ha notpapper och penna när man skriver musik. Nej, det är inte nödvändigt. I vårt fall i alla fall. Hur gör ni då? Ja, det är ju frågan om att ha en melodi som... Vad vi gör här, det är nästan mer att vi gör melodier som man ska kunna ha kvar i huvudet, va? Och kan man inte ha kvar i huvudet så är det förmodligen inte speciellt bra. Men hit kommer ni alltså då relativt tomma i huvudet och slår ner med instrumenten och börjar lira och se om det kommer någon melodi, är det så? Ja, precis. Beskriv, visa. Ja, det är lite svårt, va? Men det är, man tar det här tempo. Man sitter och spelar länge. Sitter och nynnar, sjunger någon underlig form av engelska som är ett behagligt språk. Någon slags Hasse Alfredsson engelska. Och så plötsligt känner ni båda två att här är en melodislinga som är bra. Ja, när det är någonting som är så där catchy så känner vi det direkt båda två. Att det här. Är det något som är mer komplicerat musikaliskt så kan det ju ta lite längre tid innan man... Det är ofta så att en del saker är och blir bra när man har hört det några gånger. Det är okej, okay, det är musiken, melodislingorna, hur de dyker upp. Var kommer orden sen då? Ja, det kan gå... Ofta är det ju Stickan som skriver texterna. Och han går och funderar, han får en då spelar vi faktiskt in det på tejp. I det fallet där vi tycker båda två att det här är alltså en rad som sitter precis rätt. Ja, då får man kanske ibland hitta på en story runt omkring det, va? För att det är ju musiken som dock är det viktiga och språket är bara ett av alla instrument på något sätt. Men ni ger alltså era texter en klar andra plans roll alltså? Det kanske egentligen inte, för de är säkert viktigare än vad man tror när man sysslar med mest musiken. Men jag vet att Stickan lägger ner massor med jobb på just att få en idé, en hake i texten där det finns en hake i melodin till exempel, så att man inte sprider ut det på fel ställen. Det är det som tar tid, tror jag, att just komma på en fras eller en... Jo, men på det sätt som ni behandlar sångstämmorna i era skivor, det, när man lyssnar på det och jämför med en solist med en orkester så framstår då solisten som en del och orkestern som en annan del, medan på ABBAs skivor tycker jag det känns som alltihopa är som en enda musikklump, när röra. Ja, att rösterna är integrerade med instrumenten. Ja, verkligen. Det anstränger vi oss för. Förresten, så en gång alldeles i början när vi hade startat ABBA så fick vi påskrivet för det där. Det var Ringring, tror jag, som vi hade mixat. Alltså balanserat sång och alla instrument mot varandra. Och så var skivan färdig och skickade upp den till Sveriges Radio och så ringde de så. Vad är det här? Det måste vara något fel. Så här kan det inte låta. Det var flera människor som ringde, inte bara från Sveriges Radio, som sa att vad är det för någonting? Ska det vara så här? Och det var just därför att sången var så relativt svag, va, i förhållande till vad plattorna brukar vara, som du säger. Det innebär då alltså att ni... Någonstans egentligen inte lägger så stor vikt vid texten, vid orden. Det är röstklangen som tydligen är viktigare ändå. Jo, men det är klangen i orden som är viktig också. Inte bara själva betydelsen, det är väl främst så vi menar, utan klangen i ordet. Att det svänger om texten, om det svänger om melodin. Ja. Det är viktigt. I can hear.
hear how you work, practicing hard, playing night and day, whoa, whoa. And it sounds better now, yes, you improve every time you play, whoa, whoa. But it's bad, you're so sad, and you're only smiling when you play your violin. Dum dum diddle to be your fiddle, to be so near and not just here. Dum dum diddle to be your fiddle, I think then maybe you see me, baby, you be mine, and we'd be together all the time. Wish I was dum dum diddle, your darling fiddle. But I think you don't know that I exist. I'm the quiet kind, whoa, whoa. From the day when I first listened to you, you've been on my Jönköpings revykung och fru Fältskog fick ett musikaliskt barn. Redan 1955, då bara 5 år gammal, skrev Agnetha sin första låt. Den hette Två små troll och blev en jättesuccé i hemmet. 2 år senare, 1957, när hon var 7, beslöt familjen investera ett piano åt dottern. En satsning som så småningom skulle ge hög utdelning. Redan som musikaliskt underbarn i Jönköping beslutade hon sig för att bli sångerska. Connie Francis var den stora tårdrypande idolen. Agnetha ville bli och blev Jönköpings Connie Francis. Hon sjöng med Bernt Enghards orkester. De jobbade på Småland. När hon inte hänförde satt hon i telefonväxeln på bilfirman. Hon drömde hela tiden om att få hänföra på riksplanet och skickade därför ett smakprov på sin sångkonst till grammofonproducent Lille Gerhard. Gerhard tände, lilla Agnetha for till Stora Stockholm för grammofoninspelning. Vad tänker du på då? Jag tänker på att det var den första plattan jag gjorde. Och hur fruktansvärt nervös jag var när jag skulle spela in den. För att jag var ju bara 17 år och hade aldrig varit uppe i Stockholm. Så att jag tog med min pappa. Jag skulle hålla handen. Så travade vi in på Philips studio. Och då hade alltså en arrangör som heter Sven-Olof Waldorf hade fått de här låtarna och skrivit ett arrangemang efter dem. Så när vi kom dit, och jag kommer ihåg att jag gick ner för en trappa så här, och här, ungefär som jag känner mig nu. Ja, så hörde jag att de la på stråkar.
Och det hörde jag, gud alltså, det är min låt. Jag fattar inte att det var sant. Det tycker jag, det är nästan det mest fantastiska som jag har varit med om, tror jag. Just den känslan att det är någonting som jag har skapat, som det sitter en massa människor och spelar på som ett arrangemang då liksom. Det var himla roligt. Musik och syre spelade ungefär samma roll för Benny när han var liten. Båda delar var så självklara att man inte behövde tänka på. Inte tänkte Benny på att bli musiker. Egentligen tänkte han nog inte på att bli någonting alls. Det var nog mer hans föräldrar som tänkte på att han skulle bli byggnadsingenjör. Både pappa och farfar kom från den branschen. Men både pappa och farfar var spelemän också. Det var bäddat för en konflikt. Mellan trycket att skaffa sig ett yrke och driften att spela. Jag är inte fatalist precis, men det är väl därifrån allting kommer, tror jag. Farfar var spelman. På fritid, va? Han var snickare, men han var spelman mest, tror jag. Han hade roligast då. Och du gillade farfars musik? Ja, mycket. Dragspel.
pappa också spelade dragspel. Så det var ju självklart att jag fick en trumma. Och ett dragspel så småningom? Nej, jag fick ett dragspel när jag fyllde 6 år. Sen det var bara självklart att lira med pappa och farfar? Ja, det var det. Det var väl det roligaste då, hela sommarloven så här, ute på verandan. Det var fint. Och det sitter kvar mycket, alla rötterna. Så jag tycker att det som jag blir gladast av att höra är just svensk folkmusik, fiol och spelmanslag också. Det har visserligen inte med dragspel göra kanske, men det är ändå det som känns bäst och mest. Men du gillar Abbas musik? Ja, oja. Jag har förbannat roligt när vi håller på. Jag skulle inte kunna tänka mig att hålla på med någonting annat. Det här är första björn jag gjorde. Det är det. Vad vackert det är. Det här har jag hört som vi gjorde. För 10 år gammalt. 12 år gammalt. Nej, jag kan inte vara. Vi har inte skrivit så länge. 10 år. Nästan 10 år. Isn't it easy to say? Det var ert första jobb tillsammans. Han var det på ett pappersbruk i Västervik. Underbart. Björns pappa. Jag kom hem mitt i natten och Björn också. Och började dra in förstärkare och grejer. Han sa nej, det är, ni kan inte vara i källaren för då väcker ni hela huset. Så han tog med oss till bruket i Västervik där han jobbar. Så fick vi sitta på hans kontor 3 trappor upp. Och vi började upp på orglar och förstärkare och gitarrer. Alltihop. Det var väldigt bra drag av honom faktiskt. Ja, du ska ha tacksamma att han gjorde. Sprit, sex och knark. Slagsmål och sönderslagna hotellrum. Sånt står på repertoaren för supergrupper världen över, om man får tro vad man läser i tidningarna. Men inte ens de ondaste tungor har lyckats koppla ihop ABBA med någon riktigt saftig skandal. De tajta sidenbyxorna, silverstövlarna och det övriga glittret borde väl skvallra om ett liv i sus och dus. Men så är det inte. Glittret är i själva verket ABBAs blåställ, jobbarkläderna helt enkelt. Bakom fasaden finns 4 normalsvenska ungdomar med normalsvenska relationer. 2 av dem är till exempel gifta med varandra och 2 av dem är gifta på stockholmska, det vill säga de bor ihop. Inget speciellt upphetsande alltså. Det är så populärt att säga att det är helt vanliga människor. Ja, det ska man inte säga nu när jag har läst en artikel, utan alla människor är unika. Det finns ingen som är vanlig och man ska inte vara rädd för att erkänna att man är unik. Jag är unik. Tror du bara? Nej, men det tycker jag. Ja. Nej, men det är hemskt svårt att prata med sig själv. Ja. Men ABBA, dem. Och men man kan ju också säga att det finns alla officiella personer som blir beskrivna i press och i radio och tv skapas det ju schablonbilder av. Sådan är Benny, sådan är Frida, sådan är Agnetha, sådan är Björn. Men så vitt jag förstår så är ni inte riktigt överens med de beskrivningarna. Den svåraste stämpeln, det är ingen stämpel, utan det svåraste att komma loss ifrån, det är det här att inte människor, inte vår publik, men att intervjuare, va? Journalister och så vidare, de flesta har väldigt svårt att förstå att vi gör någonting som vi själva tycker om, att vi gör det för vår egen skull. Vi snackade om det tidigare, va? Att vi har haft turen att få göra det precis som vi själva vill ha det, för det här tycker vi om, vi tycker det här är bra musik. Bättre än så här kan vi inte göra inom ramen för vad vi sysslar med i alla fall. Ni sysslar inte med att producera en produkt för försäljning? Nej, ja, det blir ju det naturligtvis. Alltså, men det ordet läggs alltid in på något vis. Det är viktigt. Det är vad vi alltid får uppleva, den här misstron att mixar till en låt så lätt och så kan man hem alltid. Seems to be a single penny left for me. That's you.
chance to be free. I bet you wouldn't fancy me. That's too bad. So I must leave. I'll have to go to Las Vegas or Monaco and win a fortune in a game. My life will never be the same. Till framgången är rak som en tysk autostrada. Artisteriet börjar hemma i Västervik. Sin musikaliska fostran hade han fått av en mandolinspelande fader. Plus det som man hörde på radio naturligtvis. Vildanden exempelvis var jag... Åh, det var fantastiskt bra. Det fångade dig? Ja. Det där tragiska i det. Jag tror inte ens att jag fattar orden riktigt, men det var någon djup tragik i den texten som grepen ändå liksom. Sen hade jag en kusin som var ett år äldre som var oerhört musikalisk, som spelade trumpet, gitarr, banjo, massa, och piano. Och där brukar vi alltid tillbringa, eller vi brukar alltid vara där någon gång på jul och sådär, och då spelade han för alla de som var där, va. Och det liksom satte sig i mig när jag gick hem och tänkte, vad kul alltså. Så. Att få lira eller att, ja, få fascinera publiken? Både och, tror jag. 1962, Björn är nu 17 år. Operation Dagsverke lockade den arbetsamme Björn och några av hans kamrater till att gå runt som gårdsmusikanter under namnet West Bay Singers, Västervikssångarna. När de upptäckte att det inte bara var de själva som uppskattade musiken fortsatte de att spela tillsammans. De blev så bra att de till och med kom i tidningen, och året därpå vann de radions talangjakt plats på scen. Nu under namnet Hootenanny Singers. Det satte ju igång en väldig karusell, för det fanns ingen av den här typen var tidigare. Och det fanns behov av det på en massa olika nöjesplatser, så vi satte igång. Och resa med en gammal ståbas på taket på en PV. Och du tyckte det var kul? Det var fantastiskt. Det var enormt alltså. Vilken grej. Du, dina föräldrar och din syster och din fru och dina kompisar. Hur tycker de att du är? Vad har du fått höra om dig själv? Alltså, vilka egenskaper försöker dina närmaste klistra på dig? Jag förstår vad du menar. Det fanns vad de har sagt. Inte envis direkt. Inte elak, inte snäll. Är du optimist? Nej. Inte direkt, tror jag. Inte direkt optimistisk lag, det är jag nog inte. Snarare. Inte pessimist kanske, men... ganska krass så där i alla fall. Ganska rak. Ja, möjligt. Yeah.
kommer ni ihåg att vi har pratat om torshälla i det här programmet. Minns ni varför? Jo, det var ju här som det lilla norska barnet Annifrid skulle stå på tillväxt. Hon stod inte på tillväxt så länge. Efter bara 10 år i staden blev hon barnens dagsprinsessa. Hon apade efter sin idol Ingeborg Nyberg på välgörenhetstillställningar och 13 år gammal fick hon jobb som vokalist i ett riktigt dansband. Hon gjorde rent hus i alla talangtävlingar i hela Sörmland. Hon flyttade från småstadsidyllen Torshälla in till det pulserande nöjeslivet i Eskilstuna. Jobbade som sångerska, målmedvetet. Och så, 1967, satte hon in den avgörande stöten. Tillbaka i barnens dag vann hon riksfinalen i deras talangjakt och forslades omedelbart från Skansen, där finalen hade gått, till Hylands högerhörna, där hon slog igenom så det brakade. En ledig dag, så fylld av välbehag. Jag gick i solen, kände värmen, jag var glad. Från havet kom musik till varje liten vik. Det är kul att höra den här. Ja, det är roligt därför att man blir glad om man tycker att man har utvecklats åtminstone lite grann under de här åren. Den här låten sjöng du på Skansen på finalen. Mm. Du var en kul tid det här. Var det roligt att bli upptäckt, att slå igenom marschen mot toppen? Ja, marschen mot toppen har varit väldigt seg. Men naturligtvis så var det ju skojigt för att jag hade ju jobbat redan då i så många år. Ifrån, som jag sa, det, att jag var 13 år gammal och i olika dansband under en period av 10 år. Och att jobba med dansband under en sån lång period är inte speciellt skojigt. Det verkar som du lever två liv. Du är olika när man ser dig på scenen, när man sitter så här och pratar. Det är ju en stor skillnad att stå på scenen och göra det man vet att man kan och behärskar. Vilket jag tycker att jag gör nu. Och dessutom tycker jag att det är vansinnigt roligt. Det finns ingenting roligare. Och där vågar man släppa loss och vara verkligen bara det man vill vara. Nu står jag här, nu jäklar. Ska ni få se. Förstår du? Man lägger ner hela sin själ i det för att det är så roligt att få ge alltihopa det då. Och bara för att man tycker om det så mycket. Det... Nej, då är det 100%. Då är det 100%. Ja, då finns det ingen återvändo. Och det tycker du är härligt då, att ge 100% på scen? Ja, absolut. Hur känner du dig nu då när du sitter och pratar så här? Hur står det till? Ja, det skulle vara mycket bättre om inte tv-kamerorna var på. När man pratar om sig själv som privatperson så blir det svårt. För man vill ju inte utelämna sig själv helt och hållet. Man vill spara en liten bit för sin egen del och för sina närmaste. Så man inte tycker att någon annan har någonting med att göra. Och det är svårigheten kanske med att vara en officiell person, att veta var gränsen går. I am the
om ABBA? ABBA? ABBA, det är en showis där. Ja, ABBA går an tycker jag. Ingen vidare. Oh, so far I like the sounds we make. Särskilt populära är de i Sydafrika där jag kommer från. I don't know anything about it. Det är ABBA. Det är bra. Förtjusande. Ring, ring, bara du slog en signal. Du, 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 du. De är för kommersiella. Skit. Det är inte din musik. Nej, skit. They get up and dance songs. Den är medryckande. Och pigg. Have not seen here this group? Mamma mia, here I go again. De sjunger ju bara pop. Men bra. Jag tror det finns inte så mycket annat i Sverige. Ja, gruppen är väldigt tjusig. My, my. Nej. Abbe? Ja? Ja, jag vet inte. Jag har knappt vad jag vet. Städbolag med. När man går ut och talar med folk på gatorna om ABBA, så ett ord som återkommer ofta är att de är väldigt professionella, de är kommersiella, de är väl marknadsförda. Det finns tydligen på lut de här åsikterna om er hela tiden här i Sverige. Ja. Men varför skulle man anstränga sig att göra ett sämre jobb än vad man behöver göra? Jag menar, varför ska man inte kunna göra det lika bra på alla nivåer? Och det gäller marknadsföring, det gäller allting ju. Om man nu tycker att man har lyckats bra med inspelningen och musiken, så varför ska man då göra ett sämre jobb när det gäller att marknadsföra den? Det gäller ju från början att nå ut med grejerna som man gör. Det var ju det svåraste. Mm. Björn och jag skrev låtar i många år innan det överhuvudtaget hände någonting utomlands. Just med sikte på att vi måste försöka komma utanför gränserna, liksom. Bara som sport, va? Men utan Stickans organisation utomlands så hade det väl ändå inte kunnat gå så fort för er att bli kända utomlands? Nej, han har ju liksom gjort grovjobbet, om man säger så. Grejen var att vi hade ju turen att misslyckas året innan. Att vi inte vann med ringring. Det lärde oss väldigt mycket vad det gällde hur man ska göra om man vinner nästa år. Stickan hade nämligen innan Brighton, innan Waterloo, så hade han utgått ifrån, oavsett vad som skulle hända, att om vi vinner så måste det vara så och så och så och så och så och så, och så organiserat. Och så var det klart innan. Han hade helt det var ingen som behövde ringa, vad är det för några? Vad finns den skivan? Så, utan det var klart. När vi vann så var det som att trycka på en knapp och så fungerade allting över hela Europa. Alltså. Stickan Andersson, mannen som har ett musikaliskt väderkorn som är lika välutvecklat som hans affärstalang. En musikgangster som med järnhand styr sitt musikimperium mot nya miljonvinster, säger hans kritiker. De är ganska många vid det här laget. Men vad säger hans supporters? Jo, han har placerat Sverige på den populärmusikaliska världskartan. Han är rak, snabb och ärlig i affärer. Han har ett sällsynt sinne för vad som slår. Hör raska klacka slå när Tivedshambo går, har Fridas Werner blivit galen. Här sprätter Tivets spor i hambodansens klor och Werner jagar landfiskalen. Jag blir det gräl och kiv så avgörs det med kniv, för här är rena vilda västen. Till vardag och till fest är rappesnuset bäst, kom hit så bär vi bort orkestern. Operachefen Bertil Bokstedt, vad tycker ni om ABBA? Jag tycker de är härliga. När jag såg dem på operascenen på bröllopsfesten den 18 juni så tyckte jag att det var fint. Och jag vill gärna se dem på operan igen också. Ni börjar inte bli rädda för konkurrens från ABBA? Ja, kanske. För att när man tittade sig omkring med vilka förtjusta leende till och med de allvarsamma hovherrarna gav dem. Och den härliga stämningen och när Benny satte sig vid pianot och rev igång. Ja, det var härligt. When you were lonely, needed a man, someone to lean on, but I understand. It's only natural, but why did it have to be me? Nights can be empty and nights can be cold, so you
the thing.